Hej och välkommen till en ny video på min kanal. Först skulle jag vilja börja med att tacka alla er som har prenumererat. Jag tycker det är så roligt att vi har blivit över 1000 prenumeranter här på den här kanalen. Och för att fira det så skulle jag vilja att ni skickar in era allra bästa bilder som ni är allra mest stolta över. Och då behöver det inte bara vara bebis- och gravidbilder, utan det kan vara naturbilder, det kan vara foto med mobil eller systemkamera. Bara det allra bästa som ni har fotat, som ni är riktigt stolta över, så ska jag göra en video med de här bilderna när jag tittar på dem. För att jag vill ge tillbaka till er och ge en liten shout-out för att ni är så härliga och prenumererar här. Så skicka era bilder till prenumerant@mariaekblad.se senast om en vecka från att den här videon kommer ut. Skicka även med vad ni heter på Instagram om ni vill att jag ska skriva det i hörnet på videon. På tal om att ta bättre bilder så ska vi prata idag om hur man tar bättre bilder med en iPhone. Den här videon kommer handla om iPhone för att jag är en iPhone-användare. Det finns många tips i videon som även passar för Android och det finns säkert många liknande funktioner. Men eftersom jag använder iPhone så har jag inte jättebra koll på det och därför så är det främst iPhone jag kommer prata om. Men ens telefon är ju den kameran man har med sig överallt och därför kan det vara kul att vara bra på att ta bra bilder med den eftersom man kan fånga riktigt fina ögonblick som man kanske inte hade fått med på bild annars. Och när man fotar med en iPhone, jag har ju en ganska gammal iPhone. Jag tror jag har en iPhone 7 eller 8 så det är absolut inte den nyaste modellen. De som är nyare har ju jättebra kameror men även den här kan man få bra bilder med. Och eftersom det är den man har med sig överallt så är det ju minnen som man kanske hade missat annars. Så därför kan det vara bra att lära sig att fota med den också. När det gäller att fota med sin iPhone så är det precis som med alla andra kameror att det handlar om att ha så bra ljus som möjligt. För att ta riktigt bra iPhone-bilder så är det fördelaktigt om man har bra ljus såsom dagsljus, skugga eller motljus. En iPhone har ju två kameror. Den har ju dels en på framsidan och en på baksidan. Och generellt, i alla fall de äldre telefonerna, då är ju den här kameran på baksidan mycket bättre än den på framsidan. Så om det är möjligt så får man absolut bäst bilder om man fotar åt det här hållet och tar kort framför sig än om man använder selfie-kameran. Men om man vill se vad man gör så får man ju använda den såklart. Om man är inne i kameraverktyget så kan man dels sätta fokus om man trycker på olika ställen på skärmen. Men man kan också välja vart kameran ska ljusmäta. Om man håller inne på skärmen och sen kan man dra sitt finger upp och ner. För då får man olika ljusstyrka. Och så sätt kan man då ställa in var man vill att telefonen ska ljusmäta. Till exempel, ibland om man tar upp telefonen i en väldigt stark himmel, då kan det bli att personen ser väldigt konstig ut. Men då kan man istället klicka på personen eller hålla inne fingret och dra ner. Så blir ens objekt i bilden exponerat rätt. Ett annat tips som många kanske inte vet om är att man kan använda sin plusknapp för att ta bilden så här. Och på så sätt kan man då hålla telefonen med två händer och det kan bli väldigt mycket mer stabilt när man fotar. En annan grej som kan vara bra att hålla koll på, speciellt om man skickar bilder, är att den här knappen på de nyare telefonerna, det är ju live-läge på ens iPhone. Och med live-läget så kan man alltså trycka på bilden och då få några sekunder rörlighet i bilden. Och det är så att egentligen att iPhone väljer ut det som är den bästa stunden på bilden. Och det kan vara bra att veta det om man skickar bilder, för om man pratar eller gör något annat så blir det som en mini-film som ens kamera skickar med. Så det kan vara bra att hålla koll på det så man inte råkar skicka något man kanske inte hade velat skicka annars. När det gäller att fotografera då kan det vara fint att använda sig av komposition på olika kreativa sätt. Och när man tar en bild på till exempel en horisont, då kan det vara väldigt fint att inte bara ha horisonten i mitten av bilden. Många fotografer brukar använda sig av något som heter tredjedelsregeln. Och det är helt enkelt att man placerar horisonten i en tredjedel av ens bild. Det kan göra att bilden känns lite mer intressant. Så testa att sätta det ni ska fota i ena kanten av bilden eller i botten eller övre toppen, så kan det bli spännande bilder. Om man vill ha hjälp att ta fram det, då kan man ta fram ett rutnät på mobilen. Och då så kan man gå in på inställningar. Sen så går man in på kameran och där kan man slå på rutnät. Och då kan man titta när man fotar och lägga det man fotograferar i ena hörnet istället för centrerat, så kan man få lite mer intressanta bilder.
Ett vanligt nybörjarmisstag när man fotograferar bilder på sig själv är att många väljer att titta in i displayen i mobilen och inte in i kameran. Det kan bli ganska stor skillnad och därför är det alltid allra finast om man tar en selfie eller en bild tillsammans att man tittar på kameran i mobilen. Ett iPhone-hack som kanske inte många känner till är att man kan få upp kameraappen väldigt fort om man vill ta kort på någonting snabbt, något oförutsett som händer. Så om din iPhone är låst så här, då kan man egentligen bara dra och då så öppnas kameraappen så kan man väldigt snabbt komma åt den. Det var allt för den här gången. Jag hoppas att ni tyckte det var roligt och känner er kreativa och inspirerade. Om ni vill se mer sådana här videos så har jag gjort en spellista här där ni kan kolla på mina videos med fototips och annat. Tumma gärna upp videon och glöm inte att prenumerera så hörs vi snart igen. Ha det bra så länge. Hej då!